gone too soon. Dicks out for a rampage. Dicks out for a rampage. Okej, nu fucking kör vi! Nya Inferno, alltså oh my god, det kan gå hur som helst. Vi kör solo Q, alltså där, okej, okay, jag glömde Akia. Okay, nice. Men vadå, men vad fan är det här för något skit? Åh, snälla sete, snälla sete, snälla sete. Åh, vad nice! Ja, men hur länge som har spelat Sampe och välkomna Silva till en ny liten Road to Global video. Och jag vet, det var typ 3 månader sedan jag upp en sån här video, eller det var inte, men typ 2 månader sedan. Och alltså, stort jävla förlåt till alla som har velat att jag ska lägga upp den här serien, nu har jag inte lagt upp det. Alltså, förlåt, förlåt, jag ska bara lägga upp den här Road to Global-serien igen. Jag ber om ursäkt för att jag har varit så inaktiv med den här serien. Men idag är jag tillbaka. Och idag kör jag solo queue på Inferno, nya Inferno. Jag har spelat den här banan 2 gånger och båda matcherna gick helt åt helvete. Jag förlorade båda, tror jag. Nej, jag vann en och förlorade en, just det, så var det. Jag är sämst på den här banan, jag gillar inte den nya Inferno. Absolut inte. Och jag kollar, jag suger ju kuk idag också liksom. Så, det här kommer gå, det kan gå hur som helst, det kan gå hur som helst. Vi spelar solo queue, jag vet inte om det är ryssar eller vad fan det är vi lirar med. Så det kan, ja, nu är jag YOLO. Hallå. Så, ja, men, så vi börjar matcha med en timeout, okej. Okay. Jaha, varför då? Kan någon säga varför vi tar en timeout? Är han på toaletten, okej. Okay. Så länge drar vi fram skärmen, för nu är det play mode on helt enkelt. Så jag vet inte om ni ser det, men jag har dragit fram skärmen till max helt enkelt. För vi måste ha ju liksom, vi ska vara inne i spelet som Hiton sa. Eller jag vet inte om han sa så, men han var typ inne i skärmen, såhär bara. Okej, så vi har fått väldigt mycket nya subs här på senaste tiden också. Alltså väldigt många nya subs som har glidit in. Så jag vill bara välkomna alla nya subscribers som har kommit in här på YouTube-kanalen. Välkomna hit helt enkelt. Och om du inte prenumererar på min YouTube-kanal, glöm inte att göra det. Prenumerera jättegärna, så blir du liksom en av de coola liksom. Nu ska vi se här, om vi kunde få. Åh, vi fick i alla fall 2, det är nice, det är nice, det är nice. Fuck! Okej, vi fick 2, det är bra, det är bra, det är bra. Bättre än 0 liksom, som jag brukar få, så det är nice. Båda banan, bra, bra, sista nu, kom igen då, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Åh, nej! Nej, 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 alltså nej, nej, det här är inte möjligt. Nej, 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 alltså nej, aldrig, aldrig, aldrig att han förlorar det här. Åh, okej, okay, så jag är Supreme, jag har rankat upp och jag har D-rankat och rankat upp typ 10 000 gånger. Så jag kände bara, jag kan inte lägga upp en Road to Global-serie när jag D-rankat, för jag var ju Supreme senast tror jag. Så fan, vi måste ju ta och ranka Global någon gång, alltså den här serien har jag hållit på jävligt länge nu, för länge. Så ja, jag kommer fan köpa M4, jag skiter i det alltså. Så jag känner att nu är det fan dags att dra den globala liten, jag har typ 4 winstreak i Supreme. Jag tror inte jag kommer ranka den här gången, men alltså vi kanske om vi har tur alltså. Fast det tror jag absolut inte. Oj, sorry. Nice, nice, nice. Okej, jag fick ingen killarunda, men det är alltså, fan, jag hade 10 år på det, inte värt att riskera alltså. Vi lever istället, det är bra, det är bra, det är bra. Jag har en ny kniv, jag har en Karambit Marble Fade Factor nu, och jag vet inte om det är så jättesnyggt på att äta, men skitsamma. Och alla bara, hur fick du den kniven? Har du skammat eller? Ja, det har jag faktiskt gjort, du vet det. Nej, men jag har, jag tradade den på en CSGO trading sida som heter CS.money, någonting sådär. Det var faktiskt riktigt nice, jag är ganska nöjd. Så, det är kul. Nej. What the fuck? Kolla, kolla pumpan. Kycklingen, aj fy fan vad sot alltså. Nice, bra jobbat boys. Jag tror inte jag försökt skit av jag sa det, men det är nice, det är nice, det är nice. För er som undrar varför inte jag har lagt upp så mycket CS-grejer, jag har streamat väldigt mycket på Twitch med tv/sampv2. Det är min Twitch då, det är livestream och CSGO. Så jag livestreamat nästan varje dag. I alla fall nu på höstlovet kommer jag livestreama typ nästan varje dag. Så där, om ni vill se mer CS av mig, gå in och följ mig på Twitch och kolla på mina livestreams. För jag är live där väldigt ofta. Och där streamar jag mycket CS och där händer det så jävla mycket. Det är en helt annan värld, det är så jävla kul där. Så in på Twitch och följ mig och kolla på mina streams, det är jävligt kul där. Länk finns i beskrivningen. Så yes. Nej, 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 nej. Och för er som undrar varför mitt CS är så gult, alltså varför jag ser mycket färger, det är för att jag använder ett program eller ett mod eller vad man ska säga som heter SweetFX. Och jag har gjort en tutorial på YouTube hur man laddar ner det. Så jag kan länka en länk i beskrivningen på en tutorial hur man laddar ner skiten. Så om ni vill ha det så, ja. Vissa säger att man kan bli vaktbannad för det grejer, men jag har använt det i typ 2 år och jag har inte blivit vaktbannad. Så jag vet inte fan, använder på egen risk liksom. Nu ska vi se ifall grabben kan dra en liten klatsch här då, om det är målet. Där har vi en. Kom igen då, kom igen då. Aj då, en AWP, jag köper AWP, yes jag kommer göra det, jag kommer göra det, skit i det, skit i det. Nu jävlar ska jag ska pika bananen, jag ska pika bananen med AWP nu, jag kommer få en minst, alltså minst en. Alltså den här banan, jag tycker, alltså helt ärligt nu, vad tycker ni? Tycker ni att det har blivit nice med nya? Jag saknar faktiskt gamla Inferno, jag är helt ärlig bara. Okej, okay. Jävlar, de har lucky bara på varandra, det är det som är grejen, men skitsamma, vi vinner. Nice, take off. Thank you. Alltså det här laget är inte det roligaste kanske, men vad fan, jag får väl höja upp stämningen lite, tjo. Nej, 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 nej. Hur lever jag? Hur fuck lever jag? Okej, okay, nice, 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 nice. Ja, vi har 5-1, alltså det här, alltså, det här laget, alltså wow. Vi ska kolla vart han kommer ifrån då. Okej, okay, vi har en, ja, okej, okay.
nice. Var är den här grabben ifrån då? Okej, ännu mer nice. Och Navi, var är du ifrån då? Han är privat. Och sista grabben då, var är han ifrån? Okej. Ja, men det är ett jävligt bra lag här vi har. Ett otroligt, 10 av 10. Nej, alltså varför one-hittar han mig sådär? Alltså, alltid jag. Nice, en till då. Oj, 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 oj. Vad var den där smoken bra för? Jag har inte spelat någonting idag, men det ska inte jag ha klaga på, för jag ska lira bra ändå. Alltså nej, jag suger! Eller alltså, hur fan kan han alltid sätta första skottet i huvudet på mig? Alltid! Jag ligger sist, alltså nej, jag orkar inte. Grön, hallå! Grön! Green. He doesn't like you. Thank you. Ja, men fuck you, han gillar visst mig, han droppar ju mig för fan. Och så är jag assnygg, M4. Kappa. Nu då. Kom igen då. Vad gör han? Han lägger en eld och hoppar in i det. Alltså jag orkar inte. Alltså jag orkar inte. Alltså jag suger. Bra. Kom igen nu. De blir för fan på echo. Bra. Kom igen nu. Sista då. Nice. Nice. Fan alltså jag måste börja bättre med. Så jag måste. Jag måste göra någon sån här nice clutch någonting. Så de bara ser att jag är duktig egentligen. Jag vågar inte be om dropp igen. Alltså jag vågar inte. Jag vågar inte. Nej. Okej. Okay, de får droppa mig. Om de vill. Ingen kommer vilja droppa mig. Ingen droppar mig. Nej. One bit. One short. Nice. Det där kunde gått hur som helst alltså. Men vi tog bara med. Jag fick en kill. Jag är nöjd. Fy fan. Okej, jag vill komma tvåa. Tvåa minst. Alltså det är helst etta alltså det här gamet. Men alltså det kan bli tufft. Men vi ska försöka. Vi ska kämpa. Vi ska ta det. Okej, bra. Ja, men åh, vad gör jag? Alltså jag är så efterbliven ibland. Han står och sprayar och gör med svåk. Och jag går och ställer mig så. Alltså hade det varit Mirage, jag hade bara aceat varenda runda. Alltså ni vet hur bra jag är på Mirage. Ibland suger jag kuk, men ja. Den här banan, jag är så jävla dålig på den alltså. Nice, jävla duktig du är alltså. Nice, very good job. Jag fan 9-2, de måste typ äcka nu alltså. Jag köper av. I'll pick mid. Nu jävla, alltså jag ligger sist, jag ligger fuck. Okej, vi kan komma, alltså 3 poäng ifrån andra plats. Det här kan vi lätt ta, nu jävla. Den här rundan ska jag skina. Den här rundan ska jag fucking skina. Ge mig lite musik nu, kom igen. Dramatisk musik. En. Där ja. Nej, vad du, åh. Fan, jag fick 2 kills i alla fall. Jag ligger 3, det är nice. Alla är bara sura på varandra i det här gamet. Fy fan vad kul alltså. Nej. Oh my. Bit, last bit. Den HP. Nice dude. Fan vad nice, vi har 10-2. Alltså det här hände typ aldrig. Alltså jag fattar inte, jag var helt underbärig. Alltså det här gamet kommer gå helt åt helvete. Vi kommer förlora med 16-3. Nej, med 16-0 eller något sånt där. Men nu har vi 10-2. Det är nice, men jag ska inte jinxa någonting. För vi har säkert förlorat det här gamet ändå. Jag hatar att gå B med AP. Speciellt nu på den här nya banan alltså. Ska man gå för det här, eller? Inte värt. Försök savea. Nu ska vi plocka lite frallor då. Aj! Oj, här var dig, hej. Åh nej! Åh fy fan vad du skräms. 2-push banana, 3, stay B-side. Okej. Okay. Han gav mig pilfan till vilken skyrig grabb alltså. Fy fan. Okej, okay, jag ska väl självklart pusha banan och dö då. Du kan mig. Självklart ska jag stå här. Det är bara jag som ska stå här. Självklart ska Samuel stå här. Självklart, och ni andra ska stå på side för kills. Ja, det är klart. Schysst! Så sju. Oh my god. Okej, okay, sista rundan då. 11-4, det vore fucking amazing alltså, vi kan försöka. Hatar att gå B, för jag suger på B och nu är jag ensam för gul i A. Där ja, bomb down on B. Om han får han, nej han får han, ah fuck you alltså. Vi ligger, och vi 3 poäng ifrån 2, det är riktigt nice, alltså oh my god, om vi skulle kunna komma 2 eller 1, det vore fett jävla sick. I believe on an app, nu kör vi. Det är 11-4 och vi går nu till T-sidan, det här är rätt nice, jag är rätt nöjd. Men kom igen nu, nu kör vi, nu jävla kör vi. Gå in, jag tycker att du går in först. There is somebody with a... Yeah. Yes! Bush. Jävla vad det killkåta. Oh, vänta. One A? Vad säger han? Nej. Åh, fy fan vad vi suger. Alla är så jävla killkåta, helvete. Vart fan är han?
Nej, vad gör du? Okej, jag ska inte säga någonting, men det där, jag skulle inte gjort så. Vad fan? Okej, det där var bland det sämsta vi har gjort någonsin. Ja, nu kommer jag behöva gå in först, för jag är först och jag har bomb också. Nice, bra jobbat, bra jobbat. Gul går någon annan konstig väg och tror att han är bäst, men nej, gul, du är helt fel. Hur fan fick han honom? Sight. Mitt vapen. M4, tack så mycket. Plant. Oh my god, just cover. What the fuck are you? Men hjälp mig, vad gör du grön? Är du efterbliven eller? Så du gömmer dig bakom väggen när jag pikar. Om vi pikar samtidigt mannen, då kan vi trada. Men du står och gömmer dig istället. Alltså, oh my god, alltså jag trodde jag var supreme. Jag är inte bäst, jag säger inte det, men alltså jävlar, alltså de får ju grön, tänk lite liksom. Ja, jag fucking jinxade så jävla hårt, alltså nej, vad jag ångrar det, alltså fuck. Ta mig med C-söt, alltså, han tar honom också, alltså jag vet vad felet är, vi har fel keps på oss. Den här är precis vad vi måste ha på oss. Den legendariska vetokepsen är på skallen gott folk. Och ni vet vad det är dags för. Ni vet vad det är dags för. Ja, det är dags att fucking panga. Nu kör vi. Nu jävla kör vi. Nu kom igen. Det var inte kepsen som var felet. Nice. Snälla, den är så jävla viktig. Oh, herregud vad du killkort, men du får den ändå. Bra jobbat. Nice. Green Q maybe drop med AK or something. Fucking AVP, tack så mycket grön, jag älskar det, du är bäst på det spelet. Vet vad kepsen är på, allt kan hända. Bra skott av mig, kapten. Åh nej, va? Så lägger jag han! Alltså ja, det här är så kaos. Nu flashar jag ut, jag kollar inte, jag orkar inte. Alltså man vet inte ens vart de är, det är så jävla... Oh my god, allt är HS med dina fucking DNA, alltså jag ska... Åh, på han får han inte HS, men på mig så får han alltid HS, alltid. Hinner pika en halv sekund bara. Och nu ligger jag näst sist och egentligen ska... Jag skulle ha fått en kill där egentligen, jag fick en assist. Alltså, oh my god! Droppa mig av en. Thank you. Han droppar mig en fyra. Varför gjorde han det? Jag hade kunnat köpt själv, tack så mycket. Okej, det är jävligt jämnt och tight här uppe vid... från den som ligger sist och två alltså. Så vi skulle fan kunna dra hem en andra plats i alla fall. Ja, yeah, go away. Go away! Vad gör han? Ah, kills, jag kan få kills nu, lätta för alla. Man bara, nej, de ska jag få. DNA, där fick jag den där jävel. Oh my god, vad han skräms. Åh, helvete. Okej, vi ligger andra plats. Nej, oh my god. Och då han fick massa ekofrags. Eller massa, han fick typ en och plant. Helvete, så han flög upp till 47. Okej, eller 49 nu till och med, what the fuck. Det ska vi ändra på. Nu jävlar. Jag har bomb och den ska jag fucking behålla alltså. 14-7, där har vi. Lätt. Nice, fick käka upp en nade. Det var jävligt gott. Och ändå går det. Nej. Asså, jag har 12 HP. Alltså, bra start. Jag bara, nu jävlar ska vi få kills den rundan. Men det fick jag ju verkligen. Åh, oh, nice. One long, get plant. Yes, vi får plant i alla fall. Det är nice. Fuck, nu är vi näst sist. Åh, det är så jävla jämt mellan mig och Curse alltså. Curses, eller vad fan heter det. Låt inte grön få killen. Nej, grön. Så grön, alltså man ser det törstiga ner på den här jävla. Yes. Yes, det är bra, det där är bra. Nej, nu du kommer han för, jag ligger sist. Och det är sista, oh my god, det är sista rundan, jag ligger sist. Oh my god, oh nej. Det är jävligt jämnt. Jag fan, egentligen med killsmässigt och assistmässigt så borde jag fan ligga tvåa. Men jag har ingen MVP, alltså jag suger dick för cash alltså. Nu jävlar ska jag fucking vinna den här rundan, okej? Kom nu. Jag kommer bara gå all in. Jag måste ha kills. Där. Men han fick han! Alltså, nej. Åh! Oh! Nej. Thank you for the flash, oh my god. Right. Nej. Jag drog 0 poäng, men det är bra, nu kan vi höja statsen. Dock, jag hade kommit 3 om jag hade tagit den där. Orange dropping. Jag tyckte också jag hörde den där på höger sida, men jag bara, nej.
behind you. Men nej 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 alltså nej alltså. Thank you, thank you. Fan du är schysst. Och så tar du inget vapen själv. Nej, vilken jävla bero du är, gul. Alltså jag älskar dig. Han gav vapen till mig, men jag, alltså själv så kör han bara pistol. Alltså det där kallar jag grabbigt alltså. Nej, Andrew, nice. Nej, alltså fuck, fuck. Ja, GG, jag kommer komma näst sist. Yes, ja, näst sist. Eller, åh nej, yes, yes, yes. Vi förlorar, yes, det är bra, det är bra, det är bra. Yes, vad bra, yes, yes. Alltså ni förstår inte, jag vill höja mig så att jag vill visa att jag är bra, jag är bra. Ni får gå först, jag knyter skorna, kör. Fuck off, son. Fontänen, he's fontän. He's ding, ding. En till bror, en till bror. You want to push B without CD smoke? It was eco. It was eco, my friend. Det behöver plant och en kill. Eller typ två kills går också bra. You brainless ass-sucking fag. Okej, okay. Fan, schyssta med honom. Storm AFK också, nice. Det kan ju bli comeback, alltså jag ska inte säga någonting. Det är inte över det. Minus 50 HP on B. Hur fan vet han det? Hur vet han det? Han har inte ens dött. I'm burning. One shot left. Oh my god. Nej, alltså fuck. Low. One HP. Yes, yes, yes. Alltså, och vi tre. Yes, vinner nu. Vin. Yes, och gula dot. Yes. Alltså jag suttit med det här gamet i typ en timme nu, känns det som. Alltså de tror inte på att han är AFK. Det är roligt. Are you kidding me? Varpå? Are you kidding me? Kidding me? Yes, jag fick en kill, yes! Vi har 20 för alla, det är fan bra. Och vi har 8 assister, wow. Nu drar vi AVP'n, alltså den här rundan måste vi ha. Den här rundan, alltså vi kan inte förlora nästa. Guys, we need this run, please. No, RHP. Åh nej, jag känner på mig att alltså, det här gamet kommer sluta 15-15 som de brukar göra. Just RHP, it's free win guys, it's free win. Men nej, det är inte en jävla enkel gratis vinst. Stampe, yes! Och då kommer han bakom. Alltså jag hatar mitt lag alltså. Banana. Det är inte svårt att kolla. Alltså nej. Alltså nej. Och så ligger jag sist. Alltså det händer inte. Alltså jag orkar inte. Jag var helt hundra på att vi skulle vinna typ 16-3 någonting. Jag bara, åh för lätt. Och så bara, nice. Go away, fast. Snälla bara, okej, jag skiter i mina sats. Jag kan komma sist om det är så. Så jag bryr mig, jag vill bara vinna nu. Nice. Nu är det GG. Bra lir. Skit från mig, men ja. 28-24, ja, jag har dött jävligt många gånger. Typ varje runda, men jag har dött mest av alla. Men det skiter jag i. Okej, nice. Global då? Nej, typ lite. Vi kollar rankerna. De är säkert skitdåliga ranker, så kommer bli jättepinsamt. Så får vi klippa bort det. Okej, men gott folk, hoppas att du tyckte videon var bra. Glöm inte att lämna fet tumme upp och diggade videon. Och ja, glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya. Och sen får ni inte glömma att följa mig på Instagram och Twitter. Heter Sampa Youtube där. Lägg gärna till mig på Snapchat och heter Samuel STRO, alltså i beskrivningen. Men det är jävligt nice att ha mig på sociala medier, för jag är jävligt nice liksom. Så det är jävligt king liksom. Jävligt king och lägga och allt uppe. Ni vet det. Ja, bra. Ha för att se idag kväll, ses vi nästa video. Peace out.